Hej och välkommen till den här presentationen där jag ska ge en historisk överblick över den arabiska litteraturen. Jag kommer att gå från 500-talet fram till idag. Det som vi ska veta är att den är väldigt svår att överblicka. Hundratusentals klassiska verk ligger fortfarande outgivna i olika bibliotek eller privata samlingar över hela världen. Och nutidens arabiska litteratur är ändå så pass rik och mångsidig att det är svårt att få en överblick på allting. Så att det blir ett litet axplock här kan man säga. Och jag kommer göra lite nedslag. Och jag kommer börja med då den här tidiga arabiska litteraturen som är kopplad till 500-600-talen. Sen så kommer vi titta mer på klassisk litteratur och då är den indelad i två delar. Dels då den som är 700-talet, 800-900-talet och sen då 1000-1500-talen. Och sen så kommer vi att titta på modern arabisk litteratur och den har tre indelningar. Först fram till första världskriget, sen har vi modern arabisk litteratur efter första världskriget och sen har vi modern arabisk litteratur efter andra världskriget. Vi börjar med den tidiga arabiska litteraturen och den är under 500-600-talet kopplad till just för islamiska teman, för islam hade inte kommit fram än som religion. Och den utgick mycket från lyrik och sång, men även prosa i form av rättsutsagor. Och det kan vi ju se kopplingar till andra delar av världen också. Där det finns just, det har ett specifikt syfte varje text som är skriven. Men det kom också en form av rytmisk konstprosa. Det är en korthuggen rytmisk prosa som har sina rötter i en traditionell orakelstil. Och hit hör då exempelvis Koranen som bygger på den här då korthuggna prosan. Och det här brukar kallas för saj. Och Koranens äldsta suror är präglade av just saj. Tittar vi på arabisk islamsk poesi under 600-talet så påverkades den mycket av djupgående sociala och politiska förändringar som följde på Mohammeds verksamhet och islams expansion. Och det som man kan se som ett starkt förekommande tema här, det är att den här känslosamheten som kanske tidigare varit i lyriken, den tilltog och stilen blev ganska mera inställsam. Går vi vidare och tittar på arabisk litteratur så har vi då först och främst 700-talet. Där det sker en del översättningar, exempelvis då persisk hovlitteratur. Det var inte bara araber som skrev på arabiska. Utan det var halvaraber och icke-araber som då integrerats i den här islamiska kulturen. Och tittar vi på lite framåt, 800-900-talen, så är det mer från specialiserad till lite mer folklig litteratur. Lite mer för att kunna nå en bredare publik. Och att det också kännetecknas av att det fanns lite fler författare som skrev. Och 1000-1500-talet så kommer det mycket det här med läroböcker och encyklopedier. Även teman om memoarer och reseskildringar. Och någonting som slår igenom som vi kanske i västvärlden förknippar väldigt starkt med arabisk litteratur. Det är Tusen och en natt som översattes till franska i början av 1700-talet. Den rymmer berättelser från skiftande kulturer. Den har en kärna av ett indiskt ursprung och som genom persisk förmedling överflyttats till arabiska. Och sen har de då inkluderats av olika anekdoter och berättelser från bland annat Bagdad och Egypten. Den är kanske den mest företrädande och viktiga utifrån en västerländsk synvinkel inom då litteratur, arabisk litteratur. Men den är kanske nödvändigtvis inte det utifrån det arabiska perspektivet själv. Blickar vi framåt och tittar på den moderna arabiska litteraturen så anses den starta vid den kulturella renässansen, den arabiska kulturella renässansen i mitten av 1800-talet. Men mer moderna trender kanske kan ses först efter
eller från andra delen av 1940-talet. Men börjar vi då med att titta på tiden fram till första världskriget, så kan vi se att det fanns nya trender som följde i spåren av arabvärldens ökade kontakt med Europa och västerlandet under 1800-talet. Det var både positiva och negativa trender och erfarenheter. Dels då de här positiva i form av kulturimpulser, institutioner som inrättades och även sättet att trycka böcker och texter. De kanske mera negativa trenderna och påverkan var ju då kolonialismen och den här fördomsfulla orientalismen. Ett tema som också var framträdande fram till första världskriget var den inom arabiska nationalismen som kom under 1800-talet. Man ville då rädda det här arabiska språket, man ville återuppliva den klassiska arabiska litteraturen, lite som vi i Europa gjorde under renässansen. Arabiska författare, de ansträngde sig för att skapa en litteratur som var i harmoni med den här nya tiden. Man hade förebilder i västvärlden. Man fick nya genrer som gjorde intåg. Exempelvis den första romanen som kom ut 1913 och novellsamlingar under 1920-talet. Teman som var ganska romantiskt präglade med tonvikt på barndomsminnen och erfarenheter av kärlek blev framträdande. Även den arabiska pressen växer fram med ett moderniserat mediaspråk. Och så har vi då lyriken, det här klassiska arvet som fördes vidare. Nya patriotiska teman uppkom genom den här nationalistiska andan samtidigt som en klassisk trend utvecklades. Efter första världskriget så växer ytterligare en ny typ av litteratur fram. 1930- och 40-talen ökade utbudet av de arabiska romanerna och det blev också ur ett europeiskt perspektiv lite högre kvalitet på dessa texter. Exempelvis så har vi på bilden här egyptiern Naguib Mahfouz som blev den första arab som tilldelades Nobelpriset i litteratur 1988. Och novellgenren var och är fortfarande ganska stor. Normalt sett så publicerades de först i en tidning eller i en skrift, men senare ingick de i en samling. Och arabisk novellkonst har blomstrat i bland annat Egypten, Syrien, Libanon, Irak och USA. På senare tid så har arabisk novellkonst blivit lätt tillgänglig i västerländska antologier. Och tittar vi då slutligen på det som var efter det andra världskriget. Tidigare så var det litterära centrumet starkt förkopplat med Egypten, men nu kommer exempelvis Beirut i Libanon fram som ett nytt litterärt centrum. Det som skrivs nu är väldigt starkt kopplat till arabländernas politiska frigörelse, alltså avkolonisering, som skedde under perioden 1945 till 1971. Och det medförde stora omvälvningar. Kännetecknades av en stark framtidsoptimism och en förväntan om en ekonomisk utveckling och en hopp om stora reformer som skulle genomföras. Lyriken blev mer modern och den bröt upp med det här klassiska idealen. Man utgick inte längre ifrån de här klassiska versmåtten utan man skrev mer fritt. Realismens genombrott blev också väldigt stark både i romaner och noveller. Främst kanske i Egypten. Författarna, de ville ge röst åt samhällets förtryckta. Man ville skildra livet så som det var. Med orättvisor och fattigdom i syfte att skaka om och förändra. Precis som den europeiska realismen under 1800-talet. Många i denna författargeneration ansåg att litteraturen måste vara samhällsengagerad. Man ska gå ifrån den här tidigare snäva patriotismen som det enda temat. Och nu framstår de sociala och ekonomiska missförhållandena som oacceptabla och man skrek efter radikala reformer. Tack för att du har lyssnat på den här genomgången och här ser du de källor som jag har
använt